Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag ska cykla till skolan nu. Det är söndag idag och vi har seminarium imorgon, så jag måste till skolan och få någonting gjort. Jag har spelat in videos hela dagen. Jag har inte vloggat någonting för att jag har ju spelat in massa andra grejer, men jag tänker att nu kör jag igång nästa vlogg. Pappa har hämtat min cykel hit. För att vi går ju till skolan och det tar 20 minuter, så att cykla kommer väl typ ta 10 minuter, så vi ska börja cykla. Men jag hinner inte prata så mycket nu för nu måste jag till skolan, så ni får hänga med. Nu sitter jag i skolan. Och det är bara att köra igång. För att vi har seminarium imorgon och jag vill vara förberedd, för att lärarna här bara pekar ut och frågar dig. Så man måste liksom vara beredd. Så det är vad jag ska göra nu. Men jag måste bara visa er vad jag köpte från Shein. Och det är de här överstrykningspennorna som är i glitter. Alltså förstår ni? Nu ska vi se. Alla de här är i glitter. Jag ska skriva på ett blad och så får ni se. Jag ska lägga lite. Men det kommer inte synas för ljuset. Det måste vara lite. Så ljuset måste vara. Ni kommer se. Ser ni att det glittrar lite? Wow. Hej hörni. Nu hinner inte jag välkomna er. Idag är det måndag. Jag ska till skolan. Jag är i cykelförrådet just nu. Och ska till skolan. Lite bråttom har vi. Så jag hinner liksom inte stå och. Ja, jag börjar typ om 15-20 minuter. Och det tar bara 10 minuter att gå till skolan. Nej, att cykla till skolan. I senaste vloggarna så hade vi börjat gå till skolan. Men nu har vi börjat cykla för vi insåg att det blir så mycket skönare. Så nu ska jag cykla till skolan. Förlåt, men vem är som mig och cyklar i sån här klack här? I en sån här outfit cyklar jag till skolan. Could only be me. Nu sitter jag i en sån här tyst sal vid andra lektion. Men nej, jag kan inte prata så högt för att som sagt jag sitter i en tyst sal. Men jag ska sitta här ett tag i alla fall. Klockan är nu snart 4. Hej allihopa, förlåt att jag inte vloggade så mycket i skolan. Det blev som det blev. Jag är faktiskt i Västerås. Jag ska hämta bilen, min kära lilla pärla. Så det är det som är planen. Nu ska jag ta min lilla Chanel-pärla till Stockholm. Och sen så förhoppningsvis ska jag få lite plugg gjort ikväll också. God morgon allihopa. Idag är det tisdag. Och vi ska till skolan. Oj, ja. Jag ska inte vlogga och köra, utan jag skulle bara säga god morgon. Vi har lektion nu. En lektion på morgonen och sen så ska jag sitta i skolan. Och sen så ska jag sitta i skolan och plugga hela dagen. Så det är det. Jag ska försöka vlogga i skolan också. Nu är jag på lektion. Kolla min lilla gulliga yoghurt som jag har med. Okej, nu är vår lektion. Jag sitter i ett tyst rum igen så jag kan inte prata. Men jag ska försöka lägga er här. Idag är det onsdag. Jag ska till Sveriges riksdagsbibliotek. Så jag är på väg dit. Så jävla fint här. Och här går det
inte så lätt att gå i klackskor. Oh! Höll ju på att ramla där verkligen. Lite svårt att gå här med klackskor liksom. Och gå här lite. Nu bad de mig så att vänta här för att det är tydligen en filminspelning här. Nej, det är filminspelning. Ser ni där? De håller på att spela in en film. Alltså jag undrar vilken film det här är. Och jag undrar om jag får vara med i filmen. Ska jag bara ursäkta, behöver ni skådespelare? För då kan jag ställa upp. Kolla. Hej vloggisen, förlåt att jag har varit sämst på att vlogga. Men idag är det faktiskt fredag, så ni har ju fått hänga med mig hela veckan. Och nu så ska jag på, jag säger alltid event, det är inget event, utan den här skobutiken Deichmann har öppnat i Farsta centrum. Så jag ska ha ett samarbete med dem, jag ska gå dit och liksom välja lite... Alltså ja, hitta lite skor, spela in lite. Och jag tänker att det är perfekt nu inför hösten. Eller nu när det är höst. För de har ju massa snygga höstboots därifrån. Så det ska bli kul, jag ska dit nu och få det gjort. Och sen så ska jag till skolan och plugga, för att uppsatsen ska in nu på söndag. Så jag ville bara liksom berätta vad jag gör, vad mina planer är. Klockan är nu 13:30. Så jag ska försöka bli klar med det där, så att jag kan gå och sätta mig i skolan och plugga sen. Och jag har också precis hämtat min nya telefon. Nya iPhone 15. Som jag ska öppna. Så ja, jag skulle bara berätta. Jag sitter här med Cornelia. Hon ska med mig. Säg hej Cornelia. Nej, men vi ska dit i alla fall. Hon ska med mig och sen ska vi båda sätta oss i skolan. Ja, tills vi typ inte orkar sitta kvar mer. Så jag tänkte bara berätta vad vi gör och sen så... Ja, ni får hänga med helt enkelt. Okej, nu är vi i Farsta. Så nu ska vi upp här. Här har vi inga gentlemän. Oj ja. Vad fan var det där? Okej, hörni. Oj, mitt hår. Nu har vi fått en del från Deichmann. Och om ni vill se vad jag har... Oj, ta vi bakstolen. Om ni vill se vad jag har liksom tagit, så får ni faktiskt gå in och kolla på min... Det kommer att vara ett Instagram-inlägg också, men jag kan ge en liten sneak peek. Ja, nu går det inte att ge en sneak peek, men... Kolla. Ooh. Hur snygga och classy var inte de här bootsen? Mm, det är ni. Skitsnygga. Om ni vill veta mer. Nej, så... Fortsättning följer. Och så har vi bak där. Hej hörni, jag kom precis hem från skolan. Klockan är snart 8, det blev en lång dag i skolan idag. Men jag har faktiskt plockat med mig Max på hemvägen. För att jag har ätit bra idag, men ändå är jag, alltså jag är dödshungrig. Och jag har jätteont i huvudet. Det känns, alltså jag har typ migrän. Jag har, alltså det gör jätteont. Så jag ska sätta mig och vila lite. Men jag vill bara snabbt visa er, kolla här i min nya telefon. Dini, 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 dini. Kolla. Och iPhone 15 Pro fanns ju inte i rosa Pro, men den vanliga finns i rosa och i en jättefin grön färg. Men hörru, nu mår jag skitilla och jag måste verkligen sätta mig och äta. Så förlåt för en lite så här stökig vlogg, men jag gör mitt bästa. För det sen kolla, alltså ens hår håller inte med de här heatless curls. Alltså det blir fint i några timmar, men det håller, alltså det håller inte ens en hel dag. Jag tänkte i alla fall sätta mig och kolla på lite Desperate Housewives och så. Jag tog en cheeseburgare och sen har de fått in några nya nuggets. Jag tog en sån meny. Hummus. Och min favorit hot creole dip. Och sen Cola Zero. Min mun vattnas just nu, så... Ja, jag vet att ni saknar mina mukbangs. Men jag ska börja med mina fika med mig istället för mukbangs. Jag lovar att jag ska göra det, jag har bara inte haft tid. Det kommer bli den här nya grejen. Tro mig. Nej, jag tror jag.
Okej, vi ses sen. Puss på er.